Vi står på Domnarsvallen några timmar innan premiären med Brages herrar Kleber. En sån här typisk sportfråga. Hur känns det? Det känns fantastiskt. Äntligen är dagen här när säsongen 2019 drar igång på riktigt. Och det har ju varit några månader sen sist. Ja, det har gått 12 månader sedan förra premiären och sen har det gått några månader sedan vi gjorde sista matchen. Och nu börjar den här resan, 30 matcher. Och premiären i fjol, den glömmer vi inte i första taget. Nej, det var ett snökaos mot Gävle, men summa summarum så var vi jätteglada. Vi vann ju den matchen och fick 3 poäng. Ja, det var inte kaos i ert spel då inte. Svåra förhållanden som vi lyckades bemästra den dagen, men idag ser det ut lite bättre förutsättningar. Frej, vad vet du om dem? Väldigt mycket. I och med att vi har scoutat dem och haft god tid på oss. Så vi kan dem utan och innan tycker vi. Och jag hittar deras styrkor och svagheter. Hur ser en dag ut för IK Brage när det är match och premiär? Hur dags samlas spelarna och så vidare? Vi har alltid samling 1,5 timme innan själva matchen börjar. Men många spelare kommer tidigare än så och sitter och pratar av sig och slappnar av och dricker sig kaffe. Och sen är det individuell förberedelse i vilken ordning man nu vill klä på sig och ja, förbereda sig för matchstart. Vad är din roll där? Går du bara runt och myser med dem eller pratar med varje spelare och ger dem lite positiva saker? Får dem att slappna av och bara känna av stämningen. Ju närmare avspark så blir det små detaljer i spelet och påminner dem om det. Men vi har en förberedelsefas som är nästan på 3 dygn. Så den här dagen så är det bara finjustering för mig. Så jag ska inte peta i de stora sakerna. Du, solen skiner från en klarblå himmel. Hur många väntar du komma på läktarna idag? Jag gissar på 1400 idag. Och då är du nöjd om de kommer? Jag är nöjd över varenda en som kommer hit oavsett om vi är 300 eller 10 000. Och det viktigaste, det är 3 poäng. Det är det i slutändan, ja. Välkomna till Domnarsvallen, säger Kleber och P.O. Karlström.